sun rays, and on we'll go. Hej mina små birdiesar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det dags att köpa små ponnisar och jag är så taggad. Men innan jag kör igång med dagens video så vill jag hälsa dig välkommen hit om du är ny. Är du inte redan än i birdfamiljen så kan du bli det genom att prenumerera på min kanal. Idag är det alltså dags för mig att köpa små ponnisar. Det har ju kommit hit Gotlandsros som jag har velat ha i spelet så länge. Jag är ju så himla glad och taggad på det här köpet. Och nu har det äntligen lugnat ner sig lite så att jag kan filma i lugn och ro. Och de står ju här bakom mig och ser så söta ut. Jag tänker att vi rider dit. Det finns ingen tid att förlora. Åh, de är så söta. Jag har klurat väldigt mycket på det här med namn. Ni vet ju att jag har lite svårt för namn. Just för att alla mina hästars namn slutar på bird. Så det finns inte jättemånga namn kvar att välja mellan. Eller jo, det finns det väl. Men kanske inte riktigt i min smak. Och jag har klurat lite fram och tillbaka och bestämt mig för att alla de här hästarna ska få ett namn som är lite sött eller fruktigt eller matigt eller någonting liksom åt det hållet. Jag tänker så här att Gotlandsrussen, de ska liksom få ett eget tema och då blir det det här temat. Och jag tänker att vi börjar med den här första ponnyplutten. Så himla söt! Ja, och jag har då bestämt mig, jag ska bara ta fram min lilla lapp här. Jag har då bestämt mig för att den här ska heta Lemon. Ska vi se, Lemon. Lemon, inte biscuit. Bird. Nej, upp, nej, va? Jag trodde de hade tagit bort, jag blev jätterädd. Lemon bird. Oh, grattis. Så taggad. Nästa lilla ponnyplutt har jag inte helt bestämt namn till ännu. Jag har tre förslag. Så att jag tänker att jag får bara ta en liten stund och känna efter vilket som jag tror kan passa bäst. Åh, så himla söt. Jag har tagit bort ett av de tre namnen i alla fall och har nog två som jag velar mellan. Nej, men jag har nog bestämt mig faktiskt. Det får nog bli en liten vanilla. Vanilla, så cute! vart har vi? Här har vi vanilla. Bird! Oh! Alltså, gud! Små plutt. Tisanna. Åh. Näst på tur så har vi den här lilla charmören som är så himla fin. Den här lilla plutten ska få namnet. Ska vi se här. Det här är lilla. Men kom igen då. Nej, vänta, va? Jo, här. Det här är lilla Berry. Berry! Jag kommer kalla honom för Berry. Här är lilla Berry. Woo! Alltså gud, det här känns så himla kul. Oj, exalterad deluxe. Här har vi den lilla ponnyplutt vars namn jag bestämde mig för allra först. Det var typ inget snack om saken. Och det här, mina vänner, är Applebird. Hur gulligt? Så gulligt ju. Åh! Oj. Det här känns så himla roligt. Åh. Kolla vad gullig. Åh. Söt nosar. Det här är en liten pony som ska få namnet Cinnamon. Cinnamon bird. Och det är faktiskt inspiration ifrån min dotter. Det var hon som föreslog det och det är klart att en av ponnypluttarna ska få det namnet. Åh.
Så gulligt. Hoppsan, det blev väldigt tomt här nu hörni. Men vi har ju faktiskt en liten ponyplutt kvar och då behöver vi bege oss till Fort Pinta. Då är jag framme i Fort Pinta nu hos det sista russet och jag tror nog att det här är mitt favoritruss. Om man... Eller, ja, eller jag vet inte, så jag tycker ju om alla så himla mycket fast på olika sätt. Alltså, alla har verkligen fångat mitt hjärta, det kan jag säga. Jag skulle inte köpa allihopa så här på en gång om det inte var så att jag var tokkär i dem allihopa. Absolut inte. Men, alltså, herregud. Åh, jag tror att det här är min favorit. Och det här, den här lilla plutten ska få heta Cookie. Hur gulligt. Lilla Cookie. Cookie, Cookie. Åh. Nu har jag köpt allihopa. Gud så mysigt. Nu blev det ju ganska tomt här också. Även fast att det står tre andra sötnosar här. Men jag tänker att jag beger mig till mitt hemstall. Och sen så ska ni få träffa de små sötnosarna. Det hade ju släppts flera nya grimmor i massa våriga fina färger och jag tyckte de var så himla fina så jag klickade hem dem på en gång. Och jag tyckte att den här blåa passade lemon jättefint. Åh, lilla sötnos! Så himla gulligt. Åh. Så söt. Finis. Här har vi Vanilla, mitt lilla vaniljhjärta. Så fin. Min lilla sötnos som är så gullig. Åh. Och passar så fint i denna rosa grimman. Åh. Kolla vad söt hon är. Åh, lilla hjärtat. Super, super, super söt. Här har vi då Berry som jag redan märker är full av bus. Så himla härligt. Jag fick mig ett gott skratt när vi tog oss från stallet ner hit. Det är ju inte en lång väg, men... Åh, herregud, vilken buse. Oj, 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 oj. Men det är kul. Det ska hända lite saker i stallet. Och så himla söt. Så glad. Ja, hjärtat. Här har vi Apple, min lilla gosgumma. Så söt. Jag är så kär i de här ponyplutarna så att det är inte klokt. Gud vad fin. Och hur fin blev inte den här ljuslila grimman? Åh, älskade du. Så fin. Jag blir så tårögd. Åh, jag ser framför mig våren och sommaren med de här ponypluttarna. Alltså gud, så härligt det ska bli. Massa, massa äventyr som väntar. Så kul. Här har vi då busen Cinnamon som är så fin. Alltså alla de här är ju så fina. Det känns som att jag säger samma sak till varje, men oj, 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 så fina de är. Jag älskar dem så mycket. De är så söta. Star Stable har verkligen gjort ett kanonjobb. Kolla in sötnosen. Åh, oh, I'm in love, I'm in love, I'm in love. Behöver jag säga mer än så? Oj, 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 oj. Sist ut så har vi lilla Cookie som fick den här ljusgröna grimman. Och jag tycker den passar Cookie jättefint. Jag sa ju innan att jag tror att det här är min favorit och jag tror det. Men jag tycker om de andra så himla mycket så att jag kan nästan inte välja en. Jag tycker om alla så mycket fast på olika sätt liksom. Jag tycker att de har gjort ett så fint jobb. Oj, oj, oj. Jag tycker de är jättefina i animationerna. Och jag tycker att de rör sig jättefint i skritt och trav och galopp och stegring och sådär. Så himla bra jobbat av Star Stable. Ja. Jag är verkligen jättenöjd med mitt köp, eller med mina köp. Jag har ju köpt både ponypluttar och grimmor. Och nej men alltså jag är supernöjd. Jag tycker att Star Stable, nu har jag sagt det typ för tredje gången, men jag tycker Star Stable har gjort ett kanonjobb, verkligen. Det finns ingenting att klaga på eller kritisera, utan ett superduper jobb. Och gud vad gulligt det här fluffet i öronen är. Åh. Så söt. Jag tänkte så här att i en video framöver så ska jag, alltså jag blev riktigt shoppingsugen nu när jag såg de här fina våriga färgerna. Så att jag tänkte att jag vill köpa en utrustning var åt ponysarna. Så jag tänkte att det får bli en video framöver inför våren. Då är det bara att sätta igång och samla JS. Det blir lite JS-rundor här framöver och sen så måste jag verkligen fylla på mina starcoins. Oj, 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 oj. Nej, men tack så mycket för att du har tittat.
tittar på den här videon. Glöm inte att tumma upp videon, lämna en kommentar efter dig och dela videon med dina vänner. Ta hand om dig. Ciao!